Tjena Marcus Nyman och välkomna till en ny Marcus testar. Jag vet att jag är väldigt många sådana här på senaste, men det är bara för att jag vill testa många spel på senaste och jag inte har så mycket annat att spela. Så jag hade tänkt att testa Stoneheart. Inte Stoneheart. I alla fall. Det är en alfa och som typ alla spelar i tiden, så man kan lika gärna räkna det som en full version typ. Enda anledningen varför de typ kallar det alfa är väl bara för att man inte ska kunna göra en review av det och faktiskt säga sin åsikt innan spelet blir klart, för så blir det spelet aldrig klart ändå. I alla fall, det är en alfa och det finns bara new game och quick start. Jag tycker det här spelet verkar väldigt intressant, så jag har spelat en liten stund och jag hade tänkt att visa det. Och vi har settings här uppe och det här är första spelet jag någonsin sett som har full screen. Att full screen requires restart. Hur ofta behöver du restarta ett spel för att lägga på full screen? Inte ofta, men det här spelet behöver det. Här finns det draw distance och grejer. Jag har alltid bugs där, jag har inte märkt något lag överhuvudtaget. Så att vi kör på det. Ja, yes, så vi kör en new game. Normal game eller peaceful game. Så peaceful game är i princip creative. Och ni kan nog gissa att det är Minecraft ungefär. Fast ändå inte på samma sätt. Det är inte samma spelsätt. Men det är ungefär i grafik. Det är mer like Cube World. Och normal game, adventure forth in a world fraught with danger. Your town will be subject to raiding enemies. Och sådana grejer. Så normal game. Här är vårt gäng. Så det här är mer av ett strategispel. Så det här är de personerna vi börjar med i princip. Vi kan rolla nya. Vi kan se om vi får några bättre. Så man kan se hur bra de är. Typ vad de har för mind, vad de har för body och vad de har för spirit. Så... ja, det här är normal. Alla är normal. Och vad de heter och hur de ser ut, såna här grejer. Man kan bara rolla dem än så länge. Du kan nog inte skapa egna just nu. Du kan döpa om dem, så den här kan heta Marcus. Jag vet inte om det är tjej. Skitsamma. Den kan heta Marcus. Och den här borde heta Andreas. Det är min kusin. Här har vi Jakob. Här har vi Evelyn. Nej, vänta, det måste vara en tjej här. Vi kör den här då. Nej, den där var mer lik. Evelyn. Och det här får väl vara typ Niklas. Det liknar faktiskt Niklas ganska mycket. Här har vi Sabina. Ja, det är Niklas tjej då. Och här är sista killen. Jimmy, såklart. Självklart. Så nu har vi hela gänget här. Det är typ alla de här personerna jag brukar spela här spelkväll med. Och vi har också Traveler Store här. Så vi har 150 guld för att välja vad vi ska göra med dem. Antingen kan vi bygga såna här grejer och liksom bli bättre på att typ skaffa mat och ett dåligt svärd, ha någorlunda defense och liksom göra sygrejer. Eller så köper vi bara en grym kniv. Så jag tar nog alla de här istället. Vi har antingen råd med en grym kniv eller alla andra grejer. Så vi tar alla andra grejer. Embark on this journey. Sen får vi välja en map. Var vi ska vara någonstans. Så vi får välja också var vi ska bo någonstans. Så jag ska sagt, om vi kör den här mappen så borde vi bo någonstans nära vatten och berg. För ni ser här på sidan att det står trees and plants, wildlife och minerals. Så går vi upp på bergen här så har vi jättemycket minerals. Men vi har inga trees och plants. Och vi vill ha ungefär på allt det här. Så att ungefär här typ. Då har vi trees and plants, wildlife och minerals. Så vi tar där. Och settle here. Vi skulle också kunna generera ny värde om vi skulle vilja det. Så nu skapar den världen. Vilket inte borde ta så lång tid. Den skapade ju världen innan. Så. Och här är vi. Tror jag. Vart är vi? Just det. I början sätter man flaggan var man vill vara någonstans. Så nu får vi se det här lilla området. Hur det ser ut. Ser så fint ut. Det ser ut som den kapat av en bit av världen vi var i. Jag är inte säker på när den här biten kan komma fram efter man expanderar och så här grejer. Jag tvivlar på det. I alla fall än så länge. Det är fortfarande alfa som sagt.
Men vi ska välja en plats att vara på. Så click me to place your town banner. Så vi vill att staden ska vara typ... ja, här kanske. Där. Nu får vi döpa vårt settlement. Så... vårat hemland. Ska det heta? Så yes. Och nu blir världen lite så här mörk, för att vi har inte varit på det stället. Vi har inte sett vad världen har att erbjuda. Och här har vi alla våra karaktärer. Så här är Evelyn, här är Sabina, Jakob och Jimmy och alla de här. Så du ser direkt att vi fick de här toolsen också som vi köpte. Så här Carpenter Saw, Wooden Sword och så grejer. Och vi alla har olika stats och så här grejer. Så här har vi olika stats och vad vi har för outfit och mining pick och job abilities, attributer. Allt möjligt i princip. Och vi har på oss och grejer. Så det första vi hade tänkt att göra är bara hugga trä typ. Och så vi gör det att vi går in på harvest. Och väljer den här, gather. Så vi väljer att vi ska gathera, vi vill gathera mat. Vi kan hugga ner de här träden här. De här träden sitter där. Hugga lite sten kanske. Och hugga ner lite mer trä. Den och den. Så. Så helt enkelt. Allting är ungefär som i vad blir det? Castle Story. I princip. Bara att istället för att du väljer typ några gubbar och väljer att de ska göra det här och det här, så delar de upp sig själva. Så har du saker folk ska göra, så delar de upp sig till det. Så har du bara en sak de ska göra, då gör de det snabbare självklart. Det vi också kan göra medan vi är här, man kan mina en tunnel, men vi kan också ta och göra en stockpile. Vilket man också gör i Castle Story. Så den kan vi lägga typ här någonstans. Och den kan bara vara så stor för en stockpile. Vi kan välja vad som ska ligga här, så vi kan sortera lite grann. Men just nu kommer jag bara hålla allting. För det är ingen idé för mig att sortera när vi bara har liksom lite grejer. I framtiden kanske det är bättre att sortera det så att det bara är trä på vissa ställen och så här grejer. Så nu kommer jag börja lägga sina grejer i den här stockpilen. Så jag gör så att det är lite mer sorterat. Nu kan det vara bra tid. Ja, just det. Här kan vi se hur mycket food vi har, shelter och safety. Och om du klarar vissa mål innan typ dagen är slut eller vad det nu blir, så kan du också få... få bonusar. Nu ska vi se, det var någon traveler som kom förbi. Var jag tvungen att klicka på den där kanske? Kanske jag var. Okej, men de börjar lägga saker där och städa upp området. Under tiden de gör det så kan vi gå in på citizen här. Kan vi se vad folk gör. Så jag vill ändra mitt jobb. Just nu är jag bara en worker. Men man kan ändra jobb på dem. Vilket gör att de gör olika grejer. Så jag kan promota mig till carpenter, farmer, eller footman. Och footman är krigare då, helt enkelt. Och det finns en massa andra grejer här också, men det är bara, jag kan inte göra mig till det för att jag har inte requirements för den. Och requirements för den kan vara här står det, requires mason, mallet and chisel. Så helt enkelt, vi behöver crafta saker innan folk kan bli den här. Men eftersom vi köpte de här tre grejerna så har vi de här tre till oss. Så vi kan göra direkt. Och därför hade jag tänkt att approva mig till att bli farmer. Yeah, nu är Marcus farmer. Så, eftersom jag blir farmer så borde vi kunna göra den här. Fast det tar en liten stund för mig att bli farmer, tror jag. Ja, exakt, promoting står det där. Så det kommer ta en liten stund. Men så fort jag har blivit farmer så kan vi göra en farm. Och det vill vi göra alldeles strax. Vi vill bara ta och bygga ett hus först. Så, hur man bygger hus. Har ni spelat i Sims så vet ni exakt vad det här är. Det är en kombination av väldigt många spel. Men här kan vi designa en egna byggnad. Man kan ta färdiga byggnader. Det finns en del att bara lägga ut om man skulle vilja. Du behöver inte vara en The Sims-expert. Men om du vill vara en The Sims-expert så är det väldigt, väldigt likt The Sims. Så här väljer man till exempel Foundation. Så jag vill bygga ett hus som är typ så här stort. Det kan ta ganska lång tid att bygga hus. Så det borde inte vara för stort från början. Walls lägger vi bara ut så där. Vi kan välja vilka walls vi vill ha. Så typ den där ser jättefin ut och den vill vi självklart ha på alla väggar. Så vi bara väljer den på alla väggar. Sen vill vi kanske ha dörrar här så vi sätter en dörr där.
Vi kan välja dörr för det också, men jag tycker den första är faktiskt snyggast. Sen har vi floor, så här är över övervåningen. Kan vara en sån där kanske. Och sen så har vi walls igen, lägger vi där på. Och nu borde jag ändra den här direkt, men det kunde jag inte göra. Innan jag lägger ut det kan jag nog välja så att den blir automatiskt rätt. Den där kanske också borde vara en lite mörkare färg. Också. Oj, ett block la ut där. Den där vill inte jag ha. Undo. Okej, där. Och sen tak har vi. Så längst upp vill vi ha tak självklart. Så vi lägger det där och lägger en sån där. Så där har vi ett fint hus. Och vi vill ha en... Här finns decorations. Vi har inga decorations. Vi vill ha fönster också. Och vi vill ha såna här fönster, för de är de finaste. Så vi lägger ut lite fönster här. Så där typ. Inte precis i mitten, kanske inte bästa huset, men ni förstår poängen. Sen har vi roads kan vi bygga till med. Så vi kan bygga en liten road här. Och sen är vi klara. Vi kan bygga freestanding walls också, det är murar helt enkelt. Och slabs. Men vi är klara med huset, så finish building. Och här är vad vi behöver ha. Vi behöver ha ja, wood log. Number är bara en. Tar det verkligen en enda wood log att bygga hela huset? Okej. Okay. Vi tar bygger det. Man kan trycka save också om du vill spara byggnaden. Men det vill jag inte. Så vi bara start building. Och där har vi det. Så nu ser vi den inte, men så fort vi går in här så ser vi att blueprint fortfarande är kvar. Så nu kommer snubbar här som är lediga och inte har någonting att göra. För de har huggit ner i skogen och lagt allting i stockpilen. Så nu kommer de här och börjar bygga direkt. Och det första de gör är att hugga ut en väg. Den här vägen kommer att vara gjord av trä. Så snart de kommer antagligen lägga dit trä snart. Hoppas jag, annars har jag gjort fel. Ja, här kommer en snubbe att lägga dit trä. Så av en log så får du en del planks antagligen. Så nu ska de också gå och hämta trä. Vi ser också att det börjar bli natt. Vi kan för snabb process genom att klicka ner om vi skulle vilja. Men just nu tänker jag inte göra det. Det jag vill göra är att eftersom de har harvestat klart allting så vill jag harvesta dem här igen. Det gick inte att göra. De kanske redan är... Ja, det kanske... Ja, så är det nog. Det växer tillbaka antagligen. Efter ett tag. Så vi kan typ ta dem här. Och kanske lite här vart det fanns. För det är ju mat. Så vi behöver det. Kan man göra i vattnet? Nej. Okej. Okay. Så... Nu börjar det bli natt. Om de mår bra de här nu. Okej, jag är idle nu. Så nu är jag en farmer. Det betyder att vi kan göra en farming zone. Den här farming zonen vill vi antagligen göra precis bredvid vår stockpile bara. För att man kan inte göra så stor. Tydligen. Och här vill vi göra mat. Så det finns olika sorters mat. Fast growing but pretty bland on its own. Slow growing but super nutritious. Jag tror vi kör carrot från början. Bara kör det som standard första början här. Så ser vi att han börjar bygga en farm här. Eller jag börjar bygga en farm, för det är där jag. Men jag tror det är dags att börja uppgradera folk ännu mer. Så medan de bygger hus här bort, har han lagt en hög? Nej, det är bara en stenhög. Okej, okay. Det där huset är fortfarande här va? Ja, jag blir rädd när det är sådana grejer. Okej, okay, men construct ladder. Okej. Okay. Så om man gräver ett hål så kan man construct en ladder. Vi har också fight and defend här, kan ni kanske tänka er att. Jag kan inte liksom välja en snubbe och vilja att han ska göra någonting. Utan allting består bara i princip av att de delar upp i arbetet helt enkelt. Och samma sak är med fighting-systemet. Så antingen är det parties, organize your troops into groups. Det kan du göra. Det är nog lättare sätt att göra det faktiskt. Att du kan välja en del personer. Det borde du kunna göra, tror jag. Jag har testat den funktionen faktiskt. Vi får göra det senare när vi har börjat få lite trupper.
Annars finns Town Defense Mode och då kommer alla i Town Defense och bara attackerar fina vart de än är. Sen finns det Loot. Jag är inte helt säker på vad det gör heller. Antagligen snor allting som de andra har. För att när du dödar folk så får du lämna någon sak på marken och det är där jag antagligen tar upp det. I princip. När du klickar på den så pausar allting som folk höll på med och går till attack i princip. Och ifall du klickar på den igen eller klickar bort den här grejen som kommer komma upp om att modet är i defend, så återgår de till sina sysslor. Så att det är så det fungerar. Just nu sitter de här vid lägre elden för att det är natt och jag gissar att de antagligen inte har någonting att göra, eller så restar de just nu. Ja, resting by the fire. Så de är alla trötta förutom en person som jobbar här borta, och det är jag. Det är antagligen för att jag vilade under tiden jag blev promotad eller någonting. Osäker. Men ja, så vi ska ta och upgrade våra citizens. Så Evelyn som restar by the fire här kan ta och bli någonting annat. Så hon kan ta och bli en carpenter. Carpenter behövs för att bygga olika grejer. Så vi tar och bygger en carpenter. Perfekt. Så nu håller Evelyn på att promotas till en carpenter. Och vissa personer också när de har andra jobb kan man klicka på dem och göra saker med dem i princip. Så jag vet inte, vad är det? Ah, hon tog upp sin tool, ja. Carpenter-toolen som man behöver för att bli carpenter. Och nu blir hon carpenter. Okej, okay. Så hon går och hämtar den först. Nu fick hon mer options här. Så det finns build workshop och det vill vi göra först. Annars kan inte hon använda sin fulla styrka. Så vi bygger workshop typ här någonstans eftersom det är nära stockpilen. För hon kommer behöva grejer från stockpilen för att kunna crafta grejer. Så vissa yrken har en extra grej här och man kan använda henne på något sätt utan att bygga den workbenchen. Så vi bygger den snabbt. Och nu gick jag och Latum här också, tror jag. Ja, där. Okej. Okay. Så vi kan gå in på jobb och kolla vad som behövs. Jobs finns här. Okej. Okay. Så för att bli till exempel den här. Och när man går upp i level också så får man fler jobb. I princip, det är så det fungerar. Promotion to cook. Jag tänker aldrig säga det ordet igen. Jag sa det fel precis innan, men jag antar att jag klickade bort det. att man blir en kock helt enkelt. Så för den behöver vi one level of farmer and a stoneware spoon. Crafted by the mason. Så crafted by the mason. Och det här är en mason. Så promotion to mason. Vad behöver man för mason? Man behöver masons mallet and chisel. Crafted by the carpenter. Så hon behöver crafta det i princip. Så den här vill vi nog crafta då. För den där... Nej, den där borde vara bättre versionen av den här. Vi kanske behöver en som är blacksmith. Så vi kan crafta vapen. Eller den här. Weaver. In honor of steadfast effort and resilience, we hereby advanced Weaver spindle crafted by the carpenter. Huh. Okej. Okay. Oh, daily update. Ingen food. Moral har vi rätt. Net worth fan. Okej, okay, så här är immigration report. Det här är om vi kommer få nya spelare i princip. Och det var det här jag menar också med... att efter varje dag så får man bonus. Bonusen är nya personer. Så du kan få nya personer om du möter de här kraven. Och i första dagen lär vi antagligen inte möta några krav eftersom vi inte har lyckats med någonting i princip. Men senare så kommer vi lyckas med krav. Så här kan vi använda workshopen. Och det här är precis som crafting-systemet. Det är precis, vi kan göra lådor och ha saker i. Vi kan göra farmers hose och wooden practice sword och mason's hammer and chisel, vilket är den vi behöver göra. Unlocked at level 1, så vi måste göra andra saker innan vi kan göra level 1 grejer. Så farmers hose skulle jag vilja göra på grund av att vi behöver fler som gör mat. Och då tar hon och jobbar med den här. Så hon tar ett träblock och bara lägger här och crafter ut den där. Så fort vi har den där så kan Andreas, som ligger och låter sig väl den här, changea sitt jobb till
till en farmer. Bam. Så nu har hon lagt den toolen där i vårat ställe. Och Andreas kommer antagligen komma här. Yep. Ta den där. Och börja jobba på farmen så fort det finns plats för att bygga eller göra farmen. Så vi lägger en till farm här. Och det här kan vi ta carrot också. Bara för att få det snabbt. Vi behöver mycket mat för att så fort maten börjar sjunka här så är det kört. Så vi tar mycket mat. Det vi också behöver är att crafta typ svärd. Wooden practice sword. Requires to... Ja, vi måste göra någon till. Jimmy får bli våran footman. Jag vet inte riktigt hur det är med om till exempel om jag väljer liksom stock eller harvest grejerna. Och jag väljer att när vi ska hugga ner det här trädet, om footman inte har ett jobb att göra, kommer han fortfarande hålla på med det här då? Är han liksom temporärt worker liksom? Inte nog med det här huset ska ju bli klart. Jaha, jag valde inte huset. Jag valde stigen som en ny grej. Klart den ska bildas. Yes, start building. Så nu börjar de med det huset. Sega workers, alltså bara lats hela dagen. Kanske var därför de lats sig, bara för att de inte har någonting att göra. Den här kan man också flytta förresten, du behöver inte ha den nu. Men de här börjar växa mat igen. Så att vi ska göra så här. Vi ska gå till den här. Harvest. Så vi kan harvesta dem igen. Och vi kan kanske... Så gör man inte, nej. Okej. Okay. Vi kan också ta och börja bygga en tunnel typ, om man skulle vilja, eller mina block. Man kan mina block för block om man skulle vilja. Så du kan tekniskt sett bygga saker i Minecraft liksom. Om du skulle vilja det. Men det är, ja, i ett sånt här spel så kanske det är så jobbigt. Eller så kanske det är så roligt att göra i ett sånt här spel rätt sagt. Vad är de här? De sitter och äter. Jaha, det är mat här, ja. Basket of berries. Vi har ju gott med mat här. Hur mycket står det i vår statistik? Food. 5.1. Härligt. Shelter har vi inte så bra. På grund av att huset inte är klart. Nu kanske det börjar bli dags att spola fram spett. Så det går lite snabbare. Det går bara 2 gånger snabbare så det är inte så mycket skillnad. Och vi kanske också ska ta och börja hugga sten. Den här orta kanske. Så ta och börja hugga lite. Vi har gott om trä fortfarande. Nu behöver vi inte hugga. Just nu försöker vi bara uppnå det målet som finns där. Vilket betyder bygga upp det här huset. Lägga in sängar antagligen måste jag nog göra. Så vi kan kolla vad den här carpenten kan bygga. Vad har vi här? Den gick inte att bygga. Man kan välja ifall det ska finnas liksom i lägga en i stockpile eller craft en right now. Maintain one in stockpile. Undrar om det betyder att den inte byggs men att den liksom väljer material att bygga den med ifall det behövs typ eller någonting. Nej, jag tror den byggs fast den lägger den bara i stockpile. Fast det gör den ju om man craftar också. Jag vet inte. Okej, men jag är inte säker på typ om du bygger ett hus ifall du behöver typ sängar och grejer. Det verkar inte finnas här. Jo, där! Mean bed. Comfy bed. Okej, vi behöver sängar. Vi behöver ganska många sängar. Vi har 5, hur många karaktärer har vi? Ändå, här är 5 stycken. Vi kan gå ner 1 steg. 6 stycken. Okej, men då bygger vi 6 sängar. Craft. Det börjar bli natt. De börjar komma en del på huset här nu. Jag gillar att de bygger såna här ställningar för att komma högre upp. För att de kan inte bygga någonting som är högre upp. Oh, I said she. Härligt.
Fick mer HP grejer. Okej, det betyder att vi kan crafta andra grejer. Så typ bättre, eller den Mason Hammer Chisel. Det är ganska grymt. Ta och crafta den. Och Weaver Spindle. Shepherd's Crook. Och större kistor. Så den här är liksom en kista som i princip bara tar en space. Tror jag. Nej, den tar nog 4 kanske. Men den här kan då stora upp till 32 items. Och den här Leather Bounce, är den sämre än den? Har du den? Okej. Yeah, jag har blivit farmer 2. Så nu har jag blivit snabbare på att farma. Jag vet inte om det har så mycket annan grej på sig. Den här level 1 of farm and stoneware. Okej, så är det här verkligen... Nej, det är... Jag tror att man måste ändå ha några sådana för att ha en sån antagligen. För att de måste hämta maten för att han ska laga maten. Det var någonting mer som hände. Där. Andreas är sheep farmer. Du får mer HP och speed up tiden. Okej. Perfekt. Huset börjar också bygga sig. Jag gillar deras ställningar. Så de byggt en steg och grejer till ställningarna. Så att, och så bygger de upp steg eller ställningar mer och mer varje gång de behöver komma högre upp. Det ser så gulligt ut. Så vi har en del berries att jobba på. Vi har också en del... här börjar vi få basket of carrots börjar vi få här. Vilket är jättebra. Och vi har inte haft otur med några krigare än. Så det är också bra. Så vi ska ta och bygga fler hus. På grund av att vi behöver fler hus. I princip. Men... Där har vi Masons kissa. Var till våra sängar? Varför är inte sängarna här? Är det här? Nej. Vart är sängarna? Daily update. Yes. Yes. Fan. Okej. Var är sängarna? Vart försvann mitt GUI just nu? Nu tog jag 1000 screenshots. Ingen av dem varit mitt GUI från. Där! Aha! Okej. Så, okej. Jag är osäker på var det försvann någonstans, men... Det är samma. Vi behöver leta efter våra sängar. Jag tror det är de här, va? Ja, det är det. Okej, så det där är en säng. Den är verkligen min. Okej, så vi kan placea den här någonstans. Jaha, det är så här det blir. Okej. Vi kan slicea byggnader. Här. Så vi kan lägga sängen inne i byggnaden. Så vi tar och lägger den. Vi tar och lägger den här. Jag vet inte om man behöver... Kan man rotate den här? Oh shit! Nej! Jag råkade göra det. Vi blev inte attackerade. Jag bara råkade klicka på defense. Rotate with... Okej. Kanske borde ha läst innan. Jag vill lägga den här sängen där. Jag vet inte om man kan ligga den annars. Och den här sängen. Vi kan lägga sängarna så här faktiskt. Fingrar. Så säng här. Man har övervåning. Jag undrar om man faktiskt behöver en steg då. Jag är inte säker på hur man kan komma upp dit. Kan jag hugga sönder ett block i taket och lägga en steg där? Nu har jag en steg där. Okej. Talen går det. De här planterar jättebra nu. Skickar upp bra för dem. Och vi kan fortfarande... Vi kan harvesta igen. De här. Och de här. Vi behöver inte mycket trä. Jäkla mycket trä vi har.
Det behövs verkligen inte. Och vi kanske ska börja... Sitter hon och äter det? Vem är det där? Sabina sitter och äter. Bygger fullt här. Okej, så en till säng. Flytta hit. En till säng. Jag vet inte vilken jag placerar. Var inte den va? Nej. Flytta dit. Och en till säng. Och så till den här. Den kanske försvinner från när man placerar den. Sådär. Det gör de nog, ja. Eller så hade hon redan tagit upp den. Ja, där hon. Okej, varför har vi 7 sängar och? Nej, de hade inte tagit upp den redan. Okej. Bygger fullt bra huset. Nästa rapport måste ju vara bra. Vi har ju net worth jättemycket nu. Här har vi till och med största farm jag någonsin sett. Okej, så vi ska skaffa en till farm. Precis bredvid här igen. Så den här farmen ska ha corn. Shit! Invaders. Vart? Nej! Jimmy dog! Nej, vi måste använda defend. Crap. Okej, vi tog dem. Loot. Dang. Det är en sorglig dag för oss idag. Jimmy har avlidit i krig. Han var en bra man. Vänta, var inte han den enda av... Han var någonting. Han var en krigare, ja. Det var därför han gick till attack direkt. Det är därför vi behöver krigare. Vi behöver mer krigare. Vi behöver mer krigare. Starkare vapen och mer krigare. Armor. Ah. Trader approaches. Ingen aning vad det där är. Stone Mall. Okej. Okay. Six wooden swords. Kan jag 6 stycken så här? Craft. Okej. Okay. Huset är snart klart. Det kommer vara daily report, ja. Snart. Snart. Här är blommor. Här ser man också hur bra det går med alla olika delar. Jag tror... Nej, det är Idol. Hur mycket folk är Idol, eller? Pathfinder Navigrid. Vad är det andra största? Luva. Ah, det är ju bra spelet tror jag. Daily update. Yeah, nej, va? Så lite skillnad. Jag trodde verkligen det var. Okej, okay, net worth. Men vi behöver typ bara bygga klart det här huset, sen är det klart. Fast, för att vara helt säkra, så bygger vi ett till hus. Cottage for two. Det blir sån här, vad det behöver vara. Vi kan lägga en sån där. Undrar om det automatiskt har furniture. Jag kan inte välja den ens. Build. Yes, start building. De bygger in sängar. Om man har det.
Jaha. Hur kom de upp dit förresten? Gick de via ställningen och sen typ in genom fönstret? Så mer sängar behövs. Lägger för mycket krav på den här. Mer sängar. Vilka grymma sängar nu. Alltså man behöver gamla sängar för det. Så vi bygger fler gamla sängar och så. Man borde... Åh! Oh, man kan dra dem. Ofta. Förväntar mig inte. Borde kunna bygga grymma svär nu. Men jag tror det är... Man gör inte det med den här. Men vi måste uppgradera någon till sån. Jakob är bara en worker. Vad behöver vi för den här? Blacksmith hammer. Crafted by the mason. Okej. Okay. Så han får bli... Mason. Och fall han är mason, då borde han kunna crafta en grej som gör att det kan bli... Oj! Ha! Oh! Level 2. Undrar varför de lägger såna här i farmen? Varför lägger de inte i stockpilen? Nu kommer han såga det jäkla massor. Fullt jobb. Evelyn jobbar för fullt. Okej, vi ska se. Har Jakob blivit en sån än? Ja, han är hungrig, så. De kommer inte ut. Eller? Vi gör så här. Den va? Den är. Nej, cancel det. Hur hugger jag det här? Jag vill att det här huset ska ha ett hål i sig. Ja, det är. De kommer inte ut därifrån. De kommer ut därifrån hur som helst. Okej. Okay. De väntar på att en worker ska... Oh shit, nej. Ah. Defend. Fan, fler kommer dö nu. Eller? Ah, de slår inte tillbaka ju. Okej. Okay. Vi klarar oss. Hallå. Hmm. Where is the cell? Kan jag sälja? Nej. Jo, där. Cell. Vi kan typ sälja... sängar. Såna här. Lite guld det var. Ja, det är jättedyr. Jag tänker inte köpa någonting av honom. Han är dyr. Okej, så Jakob är en mason nu va? Jep. Så han kan bygga sin workshop. Bredvid här. Sådär. Nu har de här uppgraderats till goa... sängar väl? Eller nej? Vi har inga goda sängar nu. Eller?
Meanbird. Vem är det? Vi behöver en sån också, ja. Bit of cloth. Det har vi nog inte. Och då behöver vi en snubbe som är av den sorten. Vad kan den här göra? Okej. Okay. Kan bygga grymma grejer. Nu börjar det lika någonting. Blacksmith hammer behöver han bygga. Men det kan jag inte göra för han har byggt en massa andra grejer. Okej, men jag har... Oh yeah! A new seller would like to join your town. Accept. Härligt. Ragnar har jag joinat. Ja, grym. Workers hammer. Hmm. Okej. Okay. Awesome. Ja, i alla fall. Det här var en test av det här spelet. Och ja, mitt betyg blir typ 8 av 10. Jag tyckte det var jävligt kul. Det här är ett spel jag skulle kunna tänka mig att fortsätta spela. Liksom att fortsätta spela som alltså själv. Jag vet inte hur roligt det hade varit att spela in en video av det. Det får ni själva avgöra. Men däremot att spela själv på liksom en lugn dag när man har tid att slösa, så är det riktigt kul. Så 8 av 10. Förutom det, så tack så mycket för att ni har kollat. Och ja, vi hörs nästa gång. Så hej då. Så nu kan den göra medicinen lika snabbt som den hinner skjuta ut de här, bara för att det går snabbare. Så nu ska vi döpa den till någonting. Master Cold Reliever.